Oväntat. Konstruktionen är fel. Från början. Det är för att den här tejpen inte är så bra. Så nu får vi bara göra en nödlösning. Åk! Yes! Oh. Den står ju på. Är vi på brädan? 50 sekunder kvar. Oj! Såg du? 5, 4, 3, 2. Om du hade kört med en lång landningsbana. Hade det varit bättre, tror du, än... En bred. Man ska allt. Längden har ingen betydelse, David. Den har ni. Bredden. Ja. Nej.